33.05 eller 42.05 eller 42.07. Det beror på vad du läser. Du har formen i, vi skriver med, p är lika med 3x är därmed 8. I ANU då skulle beräkna p när 3x är därmed 8 när x är lika med 5. Det vill säga att vi ska sätta in värde på x som är 5. Så p är lika med 3 multiplicerat med 5 är därmed 8. Så har vi 15 är därmed 8. Så har vi 23. Titta på b. Beräkna x när p är 44. Så har vi p är lika med 44. Så har vi det fortfarande p är lika med 3x är därmed 8. Så p är 44 är lika med 3x är därmed 8. Det vet inte vi vad det är x. Det är den som vi ska lösa. Jag vill inte ha 8 där. Så jag subtraherar båda element. 8 så får jag 3x. Den här blir 0. Och får jag 36. Och då dividerar jag båda led med 3. Så x blir 12.